Hej och välkomna till en helt ny video här på vår kanal. I denna videon hade vi tänkt spela lite Minecraft. Ja, men i denna videon hade vi i alla fall tänkt att vi skulle göra någonting på vår to-do-list. Ja, vi ska bygga klart huset, till exempel övervåning. Vi ska bygga klart källaren och sånt. Vi ska göra villager farm så att vi kan typ få mending böcker och sånt. Vi ska skaffa dia, netherite och typ abberules som vi ska göra i dagens video. Ja, men vi hoppar rakt in i videon, så häng kvar. Jo, jag fick en enderpearl! Nice. Hallå, vi har en enderpearl farm. Och den video som inte antagligen kommer komma ut, det var när vi skulle göra en enderman farm. Som inte riktigt fungerar. Nej, den funkar inte, så vi sket att lägga upp den. Eller jag tror inte vi kommer lägga upp den i alla fall. Ska vi ändra några av reglerna här? För att, jag har redan ändrat. Typ guld eller vad det var. Innan var guld typ lika värt som jag. Eller vad det nu var jag ändå. Men det andra tycker jag ändå var rätt nice. Men har vi börjat än? Nej. Oj, vänta, jag hugger lite redstone. Ja, jag slänger ner och i hålet här. Se till när vi... Kör! Jag kommer hugga mycket järn, för att järn vill jag ha. Men en liten nice grej är att jag har köpt en ny kamera, så då kan vi vlogga enklare. Eller det är väl en... Ja, jag har ju haft en... Inte den actionkamera. Jag har haft en Canon innan, men den är ju tung och den är jobbig. Det är med fotokamera. Men ja, jag köpte en actionkamera så jag kan liksom ha när jag åker skidor, när jag badar och så. Men jag går inte direkt för vinst. Ja, det gör jag. Jag får titta det. Ja. Ja, okej. Inte jätte, jag just fan är det. Jag har en grotta här nu. Jag hittade dia, men det var bara en dia. Alltså jag måste verkligen netherite mining, eftersom att jag använder redan picken och vi inte har mending, då är det väldigt ovärt för att det kostar in netherite i lagren annars. Som att jag inte har mending på. Vi har ju en mendingbok. Vadå? Ja. Det var ju du som hittade den, så det är du som borde få använda den. Ska jag använda den på picken då? Det skulle jag ha gjort. Det där var läskigt. Jag bara vandrar så hör man en creeper falla bakom mig och den bara sprängs direkt. Då får jag ändå ganska mycket XP. Eller liksom level 8, börjar det på 0. Är du level 8? 18 menar jag. Alltså jag har bara hittat en dia höger dock. Det är liksom sämre än förra gången. Förra gången hittade jag typ 2. Och på 10 minuter då. Men så hittade jag något väldigt roligt här. Jaha, är det? Lisa? Diamanter. Jo. Alltså jag måste hitta någon med diamanter. Det här är ju hopplöst. Helt fantastiskt. Oh, dia. Men ska ge det. Ja, nice. Vi kommer ju ha det här den här gången alltså. Mm. Liksom en dia är ju typ som en stack med kol. Eller 40 med kol. Minut 47 sekunder. Dia. Men va? Fjärde gången. Nice. Nu är det nog inte lång tid för sig. Dia. What? Skojar, du fått typ 3 klungor på 1 minut.
Det är jag. Vänta, skojar du? Nej. Hur nära var inte den? Väldigt nära var den. Nu är min timer slut. Mina. Okej, mina inget mer, bara gå tillbaka. Oh my god. Det var nära att du inte hann ta din kista där. Åh. För förra gången hittade inte du så mycket dia, men fick ändå väldigt mycket poäng. Jag hittade typ inga nu och du fick jättemånga. Jag måste bara kolla så att det inte kommer några creepers springa upp oss här. Det hade varit illa. Min kalkylering, min hjärna är klar nu menar jag. Kör! Ja. Jag tror du förlorar ganska stort. Ja, du hade 1600 med mig. Så vad hade du? Kolla i lådan, vilket dia. 44-13. Det var alltså, bara dian var 2500 poäng typ. What? Vänta, jag ska kolla hur mycket dian var. Dian var 2320 poäng bara. Och det var bara dian. 58 diamanter. Kolla hur mycket kol jag har dock. Ja. Och mycket järn jag har. Jag hade mer i allt. Du hade mer lapis. Du hade mycket mer, alltså du fattar ju, guld är jättevärt. Men ja, här är ju våran nu. Och vi behöver så här dekorera och göra med lite hoppers och sånt så att man inte behöver gå in hit. Ja, jag hade en och en halv stack kolblock exakt, typ. Tack så hemskt mycket för att ni har kollat på den här videon. Glöm inte på den ni gillar, dela, så syns vi i nästa video. Hej då! Hej. Ja, jag har ingen pil, jag får inte skjuta dig i huvudet. Ja, men det kan ju...